Ja, nu står med ring bägge lagen och laddar inför matchen. Trelleborg alltså mot Djurgården. Det är Trelleborgs åttonde match i årets allsvenska. Och det är Djurgårdens sjunde. En lite haltande tabell alltså. Djurgården i bortaställen. Vinrött, kan vi säga det? Är det vinrött, tycker du? Ja, det tycker jag väl att du har helt okej rätt i faktiskt. Ja. Och Trelleborg i blått och vitt precis som vanligt. Jaha, Conor Karlsson trodde på ett intensivt Djurgården. Gör du också det, Andreas? Ja, men Djurgården har ju varit kända för att spela en ganska intensiv fotboll. Och ganska mycket en maskin som gnuggar på hela tiden och ser till att komma med sina ytterbackar och fylla på. Så att det är de tankarna som de delar nog med Conor. Koiviste och Johannesson, lagkaptenen förresten, Marcus Johannesson, mittbackspar nu mer i Djurgården ju. Sammalunda i Trelleborg, lagkaptenen Linus Malmqvist är lagkapten i Trelleborg. Christian Fegler fortsätter i Trelleborgsmålet. Där är ju Fredrik Persson alltjämt skadad. Ja, han har problem med ett knä som han fick en vridning i och har inte kommit till rätta med det. Men han har börjat jogga, så Conor Karlsson till med, så att han är väl på gång. Men Fegler kommer att få stå ett antal matcher här framöver. Fredrik Persson var ju annars en gigant förra året i Superettan. Absolut. Riktigt bra. Ja, definitivt. Han var en stor del till avancemangen för Trelleborg. Inspark för Djurgården. Intressanta är det faktum att Trelleborg har spelat 7 matcher och har släppt in 13 mål. Och det var man gjorde på hela säsongen förra året i Superettan. 13 mål just faktiskt. Vilken skillnad. Ja, det är en ganska stor skillnad. Jag tror inte att skillnaden mellan Allsvenskan och Superettan är så stor att det ska behöva skilja så mycket. Men De var extremt stabila i år och det är klart, man tappar lite självförtroende om det inte funkar direkt och som det funkar i fjol. Så, men det är klart, det är lite anmärkningsvärt där. Ja, det är verkligen, det får jag säga. Dennis Melander söker upp ett Mike Mensa. Koiva står för det. Ja, bra utav Mensa, får inte med sig en hörna dock. Fin spark för Djurgården. Michael Mensa som är bästa målskytt i Trelleborg. Gananen tillsammans med Mattias Tillander. Bägge har gjort 2 mål vardera så här långt. Precis som Djurgården förresten. Bästa målskyttarna där är ju Jonas Kosasare och Micke Dahlberg. 2 mål vardera även då. Jan Tauer, tysken. Ja, fin boll upp till Jonas Kosasare. Härlig mottagning också. Det var en härlig mottagning och Kosasare också. Mm. Tauer igen. Många uppspel går via just tysken Tauer. Problem för Daniel Sjölund. Trelleborgs boll. Daniel Sjölund, Johan Tauer. Ja, det var väl lite yxigt ändå. Lite betongfot där, Johan Tauer. Kanske lite bättre framspelare mot Kosasare och Micke Dahlberg som fanns på bägge två. Mats. Hittar Stefan Batan. Batan, Tauer återigen. Stefan Batan. Det blir lite för smått tycker jag Djurgårdsspelet. Ja, det blir lite, och det är ingen som riktigt drar iväg heller i djupled som ska kunna öppna upp lite ytor som man kan spela in på forwards. Enrico hittar upp till Mattias Concha. Concha kommer här. Bra av Malmqvist, hinner ut. Och stoppar det inlägget ifrån Concha. På match, matar fram, men enkelt för Christian Fegler, målvakten i Trelleborg. Det är också sånt där jätteläge när Trelleborg vinner boll att kunna ställa om. Då får man inte slarva i de där passningarna som man fått. Djurgården får ta tillbaka bollen och sätta press på henne igen. Riktigt motläge, inkast för Trelleborg och Enrico. Trelleborg skulle kunna komma och utnyttja Koivas och Johannessons svaghet, vilket är när de behöver vända om.
upp och få bollar bakom sig. Och det skulle man kunna göra via Erik Sundin och Augustsson på vänsterkanten, skulle kunna skära in lite grann. Därför där har Djurgården ett stort problem. Johannesson. Power. Så Stefan Battan. Bra försvarsspelare med landet. Battan hade haft en hörna där, men vi sitter ganska bra här. Det var tydlig inspark. Men bra försvarsspel som sagt utav Dennis Melander, högerbacken. Några som inte alls med spelet än så länge. Det är Tylander och Slott centralt på Trelleborgs mittfält. Nej, det är ju... Han kan ha rört bollen. Ja, det är ju Djurgården som har tagit tag i taktpinnen kan man säga. Och haft i stort sett all boll där har och haft. Och Tower fortsätter med långa bollar upp mot framförallt Jones, Kosi Asare. Men man ser Djurgården sätter väldigt hög press på dem. Här är en boll som ändå Kontra kan mata upp mot Dahlberg. Slott. Augustsson får med sig en frispark. I den här duellen med Daniel Sjölund. Jimmy Augustsson, vänsterbreddare där på mittfältet i Trelleborg. Ett mål han gjort den här säsongen. Gången av Koncha. Alldeles och kort frispark. Augustsson igen, tar förbi Koncha. Bra utav K-match. Som står ordentligt. Bra brytning, tycker domare Augustsson. Där Andreasson ska säga. Slarvigt, var jätteläge. Mensa, fin löpning. Men bollen vill inte hitta rätt för Trelleborg den gången. Nej, men där har man har en jätteyta i djupled bakom och mellan Johannesson och Koivasto. Bra utav Malmqvist, kliver precis fram i rätt läge. Koncha igen då, som långa bollen återigen. Jons Kosi Asare som springer och springer och springer. Får bollen den gången. Enrico. Jons hinner den. Ja, får med sig en hörna faktiskt. Ja, han hann precis den bollen och slog den via Mikael Bengtsson till en hörna. Matchens första. Och det är Djurgårdens. Djurgården alltså mållösa senast hemma mot Gais. Det slutar ju 0-1 den matchen. Nära målet, farligt. Ja, precis. Fegler får stöta över den där och det blir en hörna för Djurgården. Ja, det är en bra server själv. Dubbelhörna här då för Djurgården och Daniel Sjölund. Återigen nära enkelt för Fegler. Och applåd Oskar på Vångavallen. Säkert utav Fegler. Attackera vi blåa! Dahlberg, mäktigt stor de där lägena. Här är Jons Kosi Asare på språng. Augustsson, nej. Han får nästan panik när Kontra kommer. Bra utav Bengtsson. Mikael Bengtsson alltså, vänsterbacken i Trelleborg. Linus Malmqvist. Förflyttet i Landskrona. Erik Sundin, hon är här. Rutalan på.
Dennis Melander med inkastet. Komac, ja, där är han lite sent ute Melander. Solklar frispark när Komac var på väg framåt. Ja, den där är inte så mycket att säga om. Hörs ända hit. Ja. Det är Djurgårdsfansen ni hör. De har en egen sektion här på många vallen. Nu är Paden Botoraj närmast Djurgårdsklacken här i den första halvleken. Tower, ja, fortsätter spela bakåt. Enkelt för Malmqvist. Men Trelleborg har väldigt svårt att få till något eget spel. Ja, de får inte fast bollen överhuvudtaget. Sjölund. Micke Dahlberg. Ah, blir lite långsam där, Dahlberg. Han behöver vara snabbare i vändningarna i det där läget. Han hade Tommy Persson i ryggen där. Malmqvist. Tylander med en bollkontakt. Det är inte många så här långt. Erik Sundin. Här lite fart då i Trelleborgsanfallet. Dennis Melander fyller på. Ja, en fin boll framåt till Erik Sundin. Melander. Ja, via Tower till Dinkan. Fin Trelleborgsanfall. Ja, absolut. Det är härligt. Det är sånt där som måste till att Dennis Melander följer med upp. Så, och se till att man blir övertalig och åtminstone får spela lika många. Mensa. Padda mot Rai tvekar. Erik Sundin. Mensa! Så går den rakt över Augustsson som duckade faktiskt i det här läget. Inne i straffområdet. Tronchar bara undan men bara till Micke Bengtsson. Jens Lott. Augustsson tricklar sig fram. Sinoglu. Men Koivas då är i vägen och Sinoglu får ont i benet efter den där hopstötningen med Tony Koivas då. Ja, det är ingen fara. Här är Sinoglu igen. Han prickar nog Koivas i ben lite mer än bollen tror jag. Enrico. Koncha, nej. Så här långt inga problem alls för Trelleborgs försvaret. Djurgårdsanfallen. Komac. Ja, bra utav Sjölund. Undan av Tommy Persson. Mattias Konča. Power är riktigt dåligt av Power. Rakt på Tylander. Nu kan vi gå fort här. Det är 3-2-läge nästan faktiskt. Tylander har till vänster Mensa. Men Johannesson fram i precis rätt ögonblick. Med mer Trelleborg. Sinoglu. Sundin. Ah, till en helt tom yta. Vilket läge till Trelleborg. Ja, det är lite dåligt touch utav Tylander. Han får lite för långt ifrån sig. Kunde ha lagt ut den till Mensa i tidigare skede. Ja, Mensa var helt ren ute till vänster. Trelleborg på gången nu här på sistone. Snabba omställningar. Där får Djurgården passa sig. Djurgårdsanfallet går för långsamt tycker jag. Ja, och det är ingen rörelse. Nej. Om vi tittar på de fyra här som är lite längre fram så är det statiskt. Mm. Dahlberg, svår boll. Och enkelt för Trelleborg och Christian Fegler den gången. Varmt och skönt ska ni veta i Trelleborg. Jag har varit en, 25-26 grader. Ja, sommarvärme. I bilen hade jag tror jag 26,5 stod det. Ja, riktigt varmt och skönt. Och hon kanske med lite regn här under kvällen. Vi får se vad det som blir här framåt. Sökte man den här bollen bakom Johannesson. Men det var på Johannesson den gången från Jimmy Augustsson. Stefan Batan. Låta Melander igen. Stefan Batan alltså. Yeah.
kunna vara på Mikael Bengtsson. Dålig passning, men Augustsson lite tur. Augustsson. Padenbo Toray med första riktigt ingripande matchen. Det är lite turligt med sig och sen är det helt rätt. Gå på skott inne i boxen. Det är Trelleborg som vaskar fram chanserna nu. Djurgården har inte haft någon riktig chans egentligen så här långt. Tack med Stefan Batan. Fegler, ja, Micke Dahlberg fanns där. Men Fegler hade bra kontroll på den här bollen. Han har inlägget från Stefan Batan. Ja. Kvarten spelad, alltjämt 0-0 här på Vångavallen, alltså i Trelleborg. Tower. Erik Sundin med ganska mycket yta. Sundin igen. Långt inlägg, allt för långt. Ja, Erik Sundin har slarvat lite tycker jag. Han har fina lägen här och inte få till det riktigt. Ja, men han får ju en yta tack vare att Dennis så slarvar han i den här sista passningen. Det är klart, ska man vinna matcher så då måste man försöka sänka den procenten. Mm. Det känns ändå som att Trelleborg är ganska försiktiga. De faller direkt med sitt lag och ser till att ha 8 gubbar hemma. Och enkelt plockar de ner Djurgården gång efter gång, skulle jag vilja säga. Och inte fast bollen i offensivt läge. Djurgården har väldigt svårt med det. Samtliga Djurgårds avbytar också upp på värme faktiskt för att markera lite grann. Att sätta lite fart och killar. Precis. Det är alltså Johan Arning, Keba Cissai, Thiago Quirinho och Patrick Amoa som är avbytare i Djurgården idag. Här har Sjölund. Sjölund! Nej, får bollen lite för långt ifrån sig. Det kan bara kliva fram ett steg och plocka ner. Det var Tommy. Han gör också ett väldigt, väldigt bra hemjobb, Sjölund. Stannar upp Trelleborgs anfall. Bengtsson. Augustsson, ja, fin nedtagning. Härligt att se. Kylander. Och så Dennis Melander. På match omkull. Frisberg, Djurgården. Snabbt tagen. Här tar ni. Trampa lite på tårna. Mm. Senoglu var som var krafsade lite på tårna där på match. Här är Senoglu. Här då, Jons Kosas här, men Fegler. Han tvekade först Fegler, men insåg sen att jag måste ut. Alldeles riktigt. Jons Kosas här alltså i sin 100:e match i Djurgårdströjan. Via Batan till ett inkast för Trelleborg. Sundin. Nej, hittar inte rätt en gång heller. Enrico. Sjölund. Lite bättre fart här och Sjölund fastnar. Ja, det blir varning faktiskt. Tommy Persson. Hans andra varning den här säsongen för mittbacken i Trelleborg. Men det är något som är en, vad ska man säga, en bra varning om det nu finns honom. Ja. För där hade Sjölund kunnat komma fri. Och bra läge här nu frisparksmässigt för Djurgården.
Det här med lite fart i Djurgården för första gången nästan alltså. Lite folk också med. Ja, men det blir så här när man sätter in en indian som Erik Sundin gör rätt i mitten i gapet för Djurgården. Och det finns ett jätteläge att ställa om. Och självklart, sådana lägen måste man ta. André Komats ser sugen ut. Koncha finns där också. Sjölund finns där. Slovenen Komats. Eller Koncha. Här blir en petning och skott Koncha va? Jag tror att han drar han direkt i Komats. Det gör han. Via muren till en hörna. Och Hans tycker Djurgårdsspelarna. Både Komats och Koncha är framme och så åker Andreasson och diskuterar. Men domaren har aldrig ändrat ett domslut vad jag vet. Ja, jag vet inte om det är handen eller knät. Han har rätt här faktiskt. Ja. Här ser vi tydligare. Ja då. Det är Hans. Det är Hans. Erik Sundin är det som stöter ut den här handen faktiskt. Hörna, nummer 3 för Djurgården. Sjölund med den. Samma typ igen. Oh, Micke Dahlberg är där. Då får en hörna till för Djurgården. Ja, det är tufft där inne för Fegler. Alltså, de har några långa gubbar i Djurgården och servarna är väldigt bra. De kommer dimpande precis ner. Ytterligare en dubbelhörna här. Gärde hörna då totalt för Djurgården. Här kommer Sjölunds. Samma modell igen. Fegler boxar undan till ytterligare hörna. Ja, det är Koivasto och Dahlberg och Johannesson. Tre tunga pjäser här inne. Ja, och där måste killarna i Trelleborg verkligen hjälpa sin keeper och hålla väck de här spelarna. Sigge Jonsson är här. Femte hörna då för Djurgården. Skarvning av Tauer. Under av Sundin. Ja, där var det lite kalabalik inne i Trelleborgs straffområde samman med hörnan. Inte sluten. Koivasto får sig en smäll över ansiktet. Här kan Tylander vända via Sinoglu. Mensa. Erik Sundin kommer löpandes på högersidan. Augustsson fyller på utanför. Mensa tar skott. Mitt i magen på Johannesson. Som inte rör en min. Nej, men det är Mensa tar lite för lång tid på sig. Låter Djurgårdsspelarna hinna komma hem. Sen tyckte jag vi hade en straffsituation faktiskt i efterhörnan här när Jons Kusasäre blir fullständigt borttryckt. Men det såg inte Andreasson, domaren alltså, Åke ifrån Stenungsund. Koncha. Trelleborgarna hjälps åt och får undan bollen. Mera Djurgården, Komats. Enrico. Ja, fin boll fram till Sjölund. Enkelt brukar av Malmqvist. Det är Enrico som drar ut rörande för mycket. 2 meter från domare Andreasson ungefär. Här. Och Tommy Persson. Men det är väldigt fram och tillbaka. Det är 2 lag som har lite problem att behålla bollen inom laget. Ja. Så att det är nästan 2 lag som kontrar på varandra. Här då, Augustsson. Utmanar Koncha. Han söker till Lander men en alldeles dålig boll. Enkelt att komma match och bara kliva fram och bryta med mera. Trelleborg, Bengtsson, in med bollen. Till Lander. Fastnar på Sjölund. Upp och hoppas sig domen Andreasson. Ja, så fort var det ju inte. Till Lander har varit med i branschen några år. Ja. Man får väl lägga det där på rutinhyllan. Jag tror det. Här ser ni situationen. Upps. Och frispark för Trelleborg. Men det är någonting som jag tycker, apropå när passningarna inte går fram också, så finns det, mattan är jättebra, men den är kruttorr och det suger, bollen fastnar. Sånt här läget tycker jag Trelleborg ska vara på planskötan, vattna innan. Tylander med höger, eller Bengtsson med vänster. Här kommer frispark till Trelleborg. Padan mot Toraj på linjen. Mikael Bengtsson. Ja,
vänsterbacken i Trelleborg. Ja, lite mer träning. Vi har ju inte så många i Sverige som kan dra in dem där egentligen. Nej, det är väl i och med att svenskarna relativt nyligt har börjat träna på heltid också jämt andra länder så är det klart att vi ligger lite efter. Erik Sundin. Mensa var på väg åt det hållet där Sundin slår bollen, men han ändrade riktning, Mike Mensa. Pratar Komarts, Enrico, Sjölund. Framåt Jones, Kolsasare. Hinner han den? Ja, slår ut den till ett inkast för Trelleborg. Ja, det gör han rätt, så man får sätta fast Trelleborg här nere. Komarts. Samtliga spelare i stort sett på Trelleborgs planhalva, förutom då Padam mot Baraj. Och inkast till Trelleborg. Han långt från fullsatt. Senast 17 maj i torsdags matchen mot Elfsborg. Så var 2134 här. Det är något fler idag, precis över 3000, 3012. Är det för dåligt? Ja, själv, det är en lag som Trelleborg som behöver all stöd man kan få när man är och krigar nere i de nedre regionerna. Men det är väl så allt som oftast med folk. Så dräller man lite med bollen i Trelleborgs försvaret. Men Trelleborg fäller med sig inkastet. Kanske något tveksamt. Linemännen förresten Joakim Flink, Karlskrona och Mirce Popovski ifrån Göteborg. Mike Mensa, Erik Sundin. Han hittar rätt med den här passningen då. Augustsson, Senoglu. Så blir det ändå Djurgården och Komat. Enrico. Ja, dålig touch. Dålig första touch där från Enricos sida. Mikael Bengtsson. Ja, lite för tydlig passning. Som kontra kunde bryta. Ja, gör det bra Bengtsson. Ja. Det är lite frustration från Koncha som får bollen långt och försöker att dribbla, men han läser det. Bengtsson läser det och sen blir lite frustrerat. Mikael Bengtsson alltså. Vann tillbaka bollen till Trelleborg och Mattias Tylander tar sig ut för att ta hand om frisparken. Spelarna i utkanten av straffområdet, kommer en rusning här nu. Han går direkt. Oj, Padam mot Arai får boxa. Det är bra krut i den där. Ja. Det är bra skruv i den, tror han. Överskruv. Men jag tyckte det såg ut som att han borde kunna ha... Ja, jag tror han gör att det ser lite värre ut än vad det är. Jag tror han har full koll på den. Men Trelleborgs första hörna är ett faktum då efter Padam mot Arais räddning där. Två Mattias Tillanders frispark. Mensa. Oj! Så en klack precis utanför Linus Malmqvist in i straffområdet. Ja, han har ju lyckats med en i år. Ja. Mot Göteborg. Stämmer det. Där är bråttom Mensa. Ännu mållöst. 0-0 alltså här på Vångavallen. Titta där bara! Emil! Mensa. Ja, söker där fram mot Senoglu. Så blir han lite irriterad på sig själv mest. Varning för Mensa. Och då han avstängd nästa match. Den är fjärde. Ja. Det är ju lite onödigt som forward att dra på sig så mycket varningar som Mensa gör. Även om man får väldigt mycket stryk också. Så
en sån här dumma, vet du, på motståndarnas planhalva. Det är någonting man behöver dra ner. Absolut. Johannesson. Nej. Djurgården igen då. Här finns lite utanför Batan. Erik Sundin. Jobbar bra. Och Melander. Klockren brytning. Igen. Bra Sundin till Tullander. Här kommer Jens Slott. Slott kan gå på skott. Ja, men det var ett riktigt tomt skott. Ja, det är lite tufft att ta en skruvad bredsida därifrån. Ja. Som en fösning nästan. Annars så... Återigen har man spelare som löper på sidan som man ska kunna kanske nå istället. Ja, när Sundin och Melander lyckas gräva fram bollen och skicka fram till Tullander. Det är ganska stora ytor på Djurgårdens planhalva. Ja, det är det. Båda. Djurgården flyttar över väldigt, väldigt mycket på den bollsida som Trelleborg har bollen. Och skulle man våga på sig ibland och kanske prova en kross direkt ifrån yttermittfält eller ytterback så... Så finns det jättestora lägen till att såra Djurgården. Offside på Jons Kosi Asare. Kan inte vara så jättemycket. Dennis Melander hängde lite grann där, tycker jag. Men linemannen drog flaggan blixtrande snabbt. Mm, Djurgårdsfansen, återigen alltså. Det var ett 100-tal, ungefär. Tullander, Tommy Persson och Dennis Melander. Sundin då, fram mot Augustsson. Koncha undan. Här startar på Tommy Persson. Kommer Mikael Bengtsson. Där har Sjölund ett jätteläge att sätta på ett tillslag upp till Micke Dorg. Och Falkenberg vid Sundsvall också 1-0. Dahlberg hittar inte Jon Kosiasare. Nu är frisparken här. Jonsson foten på sin Linus Malmqvist. Ja, på match. Nej, för dålig boll. Park, såklart. Sjölund omkull. Mike Mensa får passa sig. Fick en onödig våning här för en stund sedan. Och ett byte på väg i Djurgården redan faktiskt. Det är Johan Arning som är på väg in i matchen. Ja, Arning har dragit oss till denna faktiskt. Ja, då är det väl K-match som får lämna banan. Batan. Ja, Batan har jobbat med Lander. Absolut, både offensivt och defensivt. Ja. Batan igen. Nej, för dåligt inlägg. Enkelt för Fegler. Och Koivas då utanför plan ska ni veta också. Håller på att fixa till utrustning till våra skorna. Oj, oj, oj. Nej, fortsätt spela. Och finner skysten, Enrico som bröt Augustsson. Dahlberg får frispark. Och då vaknar publiken till.
Micke Dahlberg, store från Sundsvall. Det är ganska enökt här. Eller han är från Umeå ursprungligen, Micke Dahlberg. Ja. Mm. Han var ju duktig i GIFarna Sundsvall. Och nu alltså i Djurgården. Tower. Dahlberg jagar. Han hade ingen koll på bollen. Så det är hård kamp. Till slut Linus Malmqvist som kommer ut med bollen i under kontroll. Senoglu, nej, missförstånd. Med Sundin. Melander. Nej, Tommy Persson var det. Riktigt bra brutet. Nu är det riktigt hafsigt spel. Senoglu. Erik Sundin, fin boll. Melander, här finns yta. Nu måste man fylla på i Trelleborg. Melander. Augustsson kom mitt i och Dennis Melander avslutar. Och men en bit utanför. Ja, men det är ändå det. Alltså man måste ta avslut och se till få bollen död så att inte motståndarna kan kontra igen på en. För det blir väldigt mycket fram och tillbaka. Mm, kommatch ut alltså. Och det var ett snabbt byte i Djurgården. Ja, men det är så i dagens fotboll. Ja. Det är inte tränaren nöjd så måste han göra någonting. Och Komarch har ju definitivt inte lyckats få igång Djurgårdens spel. Och han är inte heller nöjd? Det tror jag inte. Definitivt inte att han är, men det ska han inte vara heller. Men det är klart, utbytt nu, men då är det nya tag till nästa match. Så ut som man haltar lite grann också. Mm. André Komarch ut alltså och in då istället med Johan Arnäng i den där diamanten, den defensiva rollen i diamanten alltså för Johan Arnäng. Komarch roll. Ja, det här, Johan ska ju vara den här pådrivaren nu som ser till att smörja Djurgårdens spel med spelvändningar och lite instick. Dahlberg jagar, men hinner inte den bollen. En match som inte riktigt vill lyfta, Andreas. Nej, det tycker jag inte. Det är alldeles för dålig kvalitet på passningsspelet. Ja. Och hjärtat är det absolut inget fel på, men kunnandet vill inte riktigt hittills. Koncha. Mikael Bengtsson, han rullar ut den här bara. Arnäng. Ah, slarvigt av Enrico den gången. Erik Sundin, Tylander då. Och så Melander. Melander, Mensa, Melander, så blir det motlägg, både Johannesson och Koivasto. Där var det stopp. Där var det rena väggen. Ja, då åter Tommy Persson. Nu tycker jag man ska börja, sätt en kort boll istället där. Se till att få igång, så man får behålla bollen inom laget istället för att skicka iväg en chansboll. Aning till Koncha. ...38 minuter drygt spelat på Vångavallen och alltjämt 0-0. Har bra hörner från Djurgårdssidan. Det är enda chans man haft egentligen. Det är de här hörnerna. Ja. Några stycken utav dem. Här mot Trelleborg har haft några mer spelchanser. Och inte fasta situationer. Ja, det luktar lite mer mål för Trelleborg än vad de har gjort för Djurgården. Ja, även om det har haft svårt att sätta padden mot Horaj och några större prov. Här har Daniel Sjölund. Batan. Dahlberg kan ta emot den där inne i straffområdet. Ja, försöker att trixa sig vid Tommy Persson, men den går gick inte. Nej. Mycket Djurgården nu, Tower. Jones. Ska sätta ner den där på Micke Dahlberg, men Christian Fegler.
har vi Jons Kosas nicken framåt Mikael Dahlberg. Landar och krossar den över till Augustsson. Precis det du var inne på. Ja, men det är vändningar utav spel. Då är motståndaren tvungen till att röra på sig och då kan det skapas lite luckor. Tylander. Tower fram till Stefan Batan som möter Andreas Melander igen här då. Ja, det är en bra boll. Sjölund. Jons Kosas här, flaggan är uppe. Det är offside. Ja, svårt att se, vi sitter lite dåligt till här också. Ja. Det känns inte helt klockrent tycker jag. Men det är också de där lägena så kan man, Jones kan vara lite kyligare och, ja, och hålla in löpningen. Mikael Bengtsson då för Trelleborg. Mensa, Augustsson. Ah, kommer inte förbi Koncha. Han har gjort ett par gånger. Så här långt under första halvlek. En gång var riktigt farligt när han kunde avsluta också. Jimmy Augustsson. Augustsson igen då. Undan av Tony Koivas då. Sundin. Han är ganska glasklar va? Ja. Det är väl, Batten tyckte inte det men... Det är väl boarding i hockey där. Då flyttar man upp lite folk. Tommy Persson är uppe. Linus Malmqvist är uppe också. Så till samtliga Trelleborg-spelare inne i straffområdet. Senoglu, slarvig frispark när alla har tagit sig upp dit. Mensa. Dennis Melander. Rakt på Stefan Batan. Arning. Tommy Persson är först på den. Före Jons Kosias här. Melander igen. Han täckte ut den där till dinkast. Han har fullständigt läst sönder bara att han hittills. Ja. Aning. Bara att han tappar den där. Nu är det rätt dålig spelkvalitet, Andreas. Ja, men det tycker jag var det hela... Ja. Hela halvleken i stort sett. Snart in i den sista minuten av den första halvleken. Du kan behöva dricka lite te kanske för att komma igång här den andra halvleken. Eller en kopp kaffe. För att det har varit en ganska dålig kvalitet här den första halvleken mellan Trelleborg och Djurgården. Väldigt chansfattigt dessutom. Och ett dåligt tempo i matchen. Här med Lander Frisberg. Augustsson. Augustsson igen då. Undan av Jan Tauer.
händer av Johannesson. På väg upp mot 45 minuter alltså. Och full tid. Kan han lagt till någonting? Nej. Maximalt en minut. Och Andreasson, domaren alltså. John Tauer med inkastet för Djurgården. Batan. Ja, en minut. Och 0-0, det är väl ett resultat som speglar händelserna ganska väl om ett annat. Det får vi nog säga. Ja, jag tror det. Mensa, stark i den luftduellen. Här har Sjölund. Jons Kolsas här kan skjuta via Trelleborgs ben till en hörna, ja. Via Tommy Perssons ben till en sjätte hörna för Djurgården, första från vänster. Då springer Arning ut för att ta hand om den. Det är något sista som händer här i den första halvleken. Hörnan här från Djurgården, den sjätte alltså i ordningen. Ja, då är det bara att fylla på för Djurgården, men det gör man inte. Fegler, missar den, går rakt igenom. Och det är inspark. Han markerar att han blir i princip fasthållen här inne. Ja, det vet du 17. Nej, men det är trängsel. Ja, det är självklart, det ska det vara där inne. Och ingen djurgårdare på bort i stolpen. Har bara satt en bredsida till där. Ja, då är den första halvveckan till ända. Kanske inte så där jättemunter. 0-0 har vi alltså efter den första halvveckan mellan Trelleborg och Djurgården här på Vångavallen. Här några möjligheter av frisparken från Tylander. Där den bor Toraj. Men jag tycker han har rätt bra koll på den. Och statistiken ser ni här då efter den första halvleken. Och skott, avslut på mål 3-0 för Trelleborg. Avslut totalt 6-2. Ja. Ja, vi kan ju hoppas att det blir lite högre tempo. Absolut, det får vi hoppas, att det skapas lite grann. Och avspelet nu är Trelleborgs. Ja, det är en underbar kampton som har här i Trelleborg alltså. Det andas 50-tal verkligen. Jag tror att nästan att Lennart Nacka Skoglund och Gunnar Olof grabbarna. Ja, men det är traditionen till för att hålla sig. 3012 klappade taktfast i alla fall till Trelleborgs kampsång här på Vångavallen. Senoglu är så när att nå den där nickskarven ifrån Mike Mensa. Direkt här inledningen av den andra halvleken. Som sagt, meteorologerna har hotat kanske med regn här ikväll. Det blir lite mörkare tycker jag. Vi får se. Temperaturen är hur som helst sommaraktig. Riktigt skön afton här i Trelleborg. Jag tror lite regn skulle hjälpa matchen faktiskt, att blöta upp mattan. Och det blir lättare att sätta fart på bollen och därmed också kunna få ett högre tempo. Vi ser då om de får till ett högre passtempo också i Djurgårdarna. Johan Arning. Tauer. Stefan Batan som... Ja då, han är kvar där, Dennis Melander. Ja, jag tror nog Stefan Batan har lite minuscykel nu på Dennis som har gjort en mycket bra första halvlek. Ja, sannoliken. Tauer. Framåt Dahlberg. Eller Jons Kosasare. Batan. Ja, ett skott på mål va? I den första pinnen där i den kolumnen. En enkelt för Christian Fegler. Jons går in och tufft i den nickduellen med Mikael Bengtsson, frispark Trelleborg. Sigge Jonsson. Ja, jag vet inte om man tyckte att han hade armbågen lite väl högt, annars så tycker jag definitivt inte att det var någon frispark. Erik Sundin. Melander, rakt på aning. Bra ut till Melander, och det gör han riktigt bra. Dennis Melander. Ja,
så får han skjuta med stöd i benet. Han har bra Dennis Melander faktiskt. Han tar också härliga initiativ, vågar. Här kommer Linus Malmqvist, får med sig en frispark. Absolut, men det är så viktigt i fotboll att lämna sin linje för att det ska hända någonting. Conny Karlsson ser här närmast. Sundin in mot Mike Mensa, men Conny Koivas då har bra koll på Mensa. Jones, Kosi Asare. Batani mot Dahlberg, som hänger för mycket. Och Linus Malmqvist, frispark för Trelleborg. Mikael Dahlberg. Sinoglu. Bengtsson, bra boll i Augustsson. Ja, Sinoglu, ett långsamt skott. Erik Sundin, men en bit utanför. Ja. Lite bättre fart i matchen. Ja, jag tycker jag är rätt av Erik Sundin och absolut. Dra den ju utsidan. Mm. Erico! Erico! Hej! Hej! Back behind and come back! Vi har Sigge Jonsson också. Som ropar ut till sina spelare, Enrico den gången. Tylander. Micke Bengtsson. Eriksson dit. Enkel bryter av Jan Tauer. Sjölund. Nej, aning var det till Enrico, men Mattias Tillander bryter rätt läge för Trelleborg. Aning ut till Stefan Batan. Batan. Ja, får en hörna med sig den gången. Stefan Bata. Första hörnan här, andra halvlek. Den sjunde totalt för Djurgården. Djurgårdsklacken precis ovanför hörnflaggan. Här nu Johan Arning är ute för att ta hand om hörnan. Fegler. Enkelt. Full koll. Halmstad blivit 1-1 där på Råsunda nu. Martin Fribro. Målskytt för Halmstad. Tylander. Jag har spelat i både AIK och Halmstad faktiskt. Jan Tauer. Batan. Nej, Enrico är det. Mot Melander. Aning. Och fram den där. Men sen var det stopp för Sjölund. Och kom för sent också in i den situationen med Mattias Tylander. Frispark Trelleborg. Men båda får ont. Både Tylander och Sjölund. Ja, där var de på väg igenom ja. Trelleborgs försvaret, Djurgården.
Ja, det, men det, när det blir de här korta passningarna så hinner försvaren, de kliver ihop och sen så kan de trycka. Det är väldigt, väldigt trångt och svårt att komma igenom. I tävlingen halva 17 Lutten har vinst utfallet på Lutt nummer 5103. Lutt nummer 5103 alltså har vunnit. Johansson nu till ett inkast för Trelleborg. Marcus Johansson alltså lockat igen i Djurgården. Djurgården har bara släppt in 6 mål på sina 6 första matcher. Jämfört med Trelleborg, 13 insatta mål på 7 matcher. Så att de har varit täta bakåt, men plockat lite dåligt med poäng Djurgården. Senoglu, Tylander. Dennis Melander då matar fram mot Senoglu, där är Koncha högre. Tylander. Augustsson. Ta med sig den där. Ja, får en hörna med sig. Batan och Enrico verkar ha bytt sida ett tag. Ja, det är ju det här läget kan man förstå på Batan. Ja. Och då applåderar Djurgårdsklacken när de har träffat Halmstad kvitterar mot AIK. Ja. Den största applåder hittills för Djurgårdsklacken. Hörna då. Den andra för Trelleborg under av Koivasto. Mika Bengtsson. Ja, en hörna till. Och för resultatfrågan har match E. Där har Falkenberg utlattat sin ledning med GIF Sundsvall till 2-0. Tredje hörna nu alltså för Trelleborg. Mikael Bengtsson tar hand om den. Med sin vänsterfot utomskruvad. Mensa! Ja, det är en riktigt bra möjlighet. Så omarkerar han ner Mensa. Ja, det var en jättebra hörna. Och markeringen kan man ju undra vart den var på Mensa. Här då, Jons Kostasare. Offside. Den flaggan kom sent. Ja, den kom väldigt sent tycker jag. Den är jag väldigt tveksam till. Ja, Lineman står bättre än vad vi gör i och för sig. Tredje offsiden för Djurgården. Är det väl? Ja, tredje var 2 stycken i första halvleken och alla 3 Jons Kostasare. Tylander framåt Senoglu, Mattias Koncha emellan. Dahlberg får inte med sig den bollen. Fräckt av Melander där och bara kliva in framför Enrico. Han har en härlig inställning Melander, han vill hela tiden framåt. Absolut. Hela tiden framåt. Och så har han fått ut hyfsat mycket av sitt spel också idag. Absolut. Dennis Melander alltså, högerbacken i Trelleborg. Hoppar Jons Kose över den, men Micke Dahlberg får inte riktigt fast den bollen in i straffområdet. Här kommer Erik Sundin. Och får med sig en frispark. Två varningar så här långt. Det var Tommy Persson och Mike Mensa som gick en varsin varning i den första halvleken förresten. Jag sa felaktigt att Mensa avser nästa match, så är det inte. Han fick sin fjärde alltså, men nu kommer han nästa varning han får. Om det blir nästa match, då blir han avstängd nästa matchen. Patrik Amoa är på väg in i Djurgården också, ser jag. Stundbyte alltså i Djurgården. Sigge Jonsson är fortfarande inte riktigt nöjd. Här har Augustsson. Tylander. Slott. Så får inte Augustsson tillbaka bollen. Och på väg framåt här. Här kommer Enrico för Djurgården. Enrico förbi, Dennis Melander. Dahlberg finns med i straffområdet. Även Jons Kostasare. Arning. Stefan Batan. Batan.
Ja, rakt på Micke Dahlberg. Det såg ut som ett skott faktiskt. Ja, det tror jag nog, om vi ska fråga vad det var tänkt så tror jag skott också. Koivas står stark i de där lägena. Jan Tauer fram mot Micke Dahlberg. Dahlberg stark som en björn, som en oxe. Här kommer Enrico. Då fäller Tommy Persson ut sitt ben. Dahlberg, men enkelt för Christian Fegler. Ja, lite mer Djurgården. Ja, Enrico återigen. Lite för många tillslag. Hade kunnat hitta Jones Kusesare istället, som får i så fall man-man. Skottet från Dahlberg. Enkelt plockat, sa Christian Fegler i Trelleborgsmålet. Aning fram. Fegler ute. Enkelt undan. Uppstående derby från Malmö IP rapporteras nu. Bunke Fjolands Kronoborgs 2-0. Aning. Ja, fin boll. Enrico. Enrico. Ja, får med sig en hörna. Får han. Han kom långt där. Även Björn Westerblad är på väg in i matchen. Då pratar vi Trelleborg. Han startade i förra matchen som porrhäst till Mike Mensah på topp. Ja, det är Stefan Batta som åker ut. Och Patrick Amoa in istället. Och in på mål nummer 20, Patrick Amoa. Ja, en ganska irrationell spelare Amoa som gillar att utmana, så att det blir väl hans tur nu att försöka ge sig på Melander kanske. Just det. Höra, den åttonde för Djurgården, Johan Aning. Och fullt med folk framför Fegler. Variant Amoa! Det hade, nej, det var Enrico. Enrico, ja. Enrico var det. Men någon träff fick han inte på bollen, hur som helst. Mera Djurgården, Jan Tauer. Undrar om Mikael Bengtsson. Djurgården trycker tillbaka till Trelleborg just nu. Aning. Tauer igen. Men då var Eriksson in emellan. Trelleborg rensar nu undan. För att försöka lyfta upp folket. Och gör så också. Melander. Jens Lott. Har en bra boll. Men Johannesson är snabbt framme. Lite sävliga Trelleborgsspelare i det läget. Ja, jag tror det var nästan lite missförstånd där, men som skulle gå på den. Ja, jätteyta där. Som vi såg i första halvleken också. Slarvigt, Mikael Bengtsson. Malmqvist får reda ut situationen. Med mera Djurgården, Enrico. Amoa. Bra brut av Mikael Bengtsson. Byte, och då är det Senoglu som får kliva av till förmån för Björn Westerblad alltså. Ja, Senoglu har haft en ganska tung afton och inte syns överhuvudtaget. Och spelet som har spelats ifrån Trelleborg har kanske inte passat. Han har fått kriga väldigt mycket i luft mot Johannesson och Koivas. Det är väl inte hans styrka. Westerblad är en liten starkare herre. Ja, det är tydligt ettriga Djurgårdsspelare nu. Helt annan intensitet i Djurgårdsspelet. Enrico. Amoa. Under av Tommy Persson. Inne i Trelleborgs straffområde. Här har Westerblad, den nyinsatte. Mensah sticker. Augustsson. Westerblad. Slarvigt. Från Westerblads sida. Tanken är god, men allt för slarvig passning. Här ställer Djurgården. Micke Dahlberg. Bra petat, Amoa. Jons Kosasari in i straffområdet, Amoa går på avslut.
Eller passning. Ja, jag tror nog var inlängd, tror jag. Men bättre fart i matchen nu. Betydligt bättre fart. Här då, Mike Mensa. Alldeles ensam. Fullständigt ensam. Ja, vem ska han få in han till? Han gör bort Tower. Här, Westerblad! Rakt på Johannesson. Vilket läge. Sundin, mera Trelleborg. Undan av Tower. Ja. Ja. Ja, om jag får komma tillbaka till Djurgårdens läge när Amor lägger inlägget eller om man försöker att lägga han bakom. Det blir på grund av att Linus Malmqvist och Tommy Persson faller och Micke Dahl får vända upp. Och det är ju någonting man absolut inte får göra som mittback. Utan upp och stöt. Där stod Augustsson och väntade på bollen. Inlägg igen Sundin, men den lägger sig på taket bakom Padembo Toraj i Djurgårdsmålet. En bättre fart, det syns tydligt. Framförallt tycker jag att Djurgården verkligen vill vinna här matchen och ta tre poäng. Ja, jag tycker att Arnäng har tagit taget på ett helt annat sätt än vad Komac gjorde första halvlek. Se till att vårda bollen och byt kant. Kommer man inte fram på ena så vänd, prova andra. Ha lite tålamod. Arnäng just. Amoa. Då kliver Jens Slott in och tar andra bollen. Melander. Slarvigt. Här då, Enrico. Petar Sjölund. Rakt på Linus Malmqvist. Till ett Djurgårdsinkast. Djurgården har ju höjt sin passningsprocent, ja. Och det gör ju också att man får självklart ett bättre spel. Det blåst för offside. Det är offside på Micke Dahlberg. Sigge Jonsson, ja. Ser lite bekymrad ut ändå. Ja, fast jag tror han känner sig lugnare ändå nu än första halvlek. Men det är klart, vill man vara med och slås i toppen så är väl Trelleborg ett av de lagen som man definitivt måste slå, både hemma och borta. Var ju mållösa senast, alltså hemma mot Gais. Man gjorde två mål när man fick 2-2 borta mot Elfsborg. Det var ju Micke Dahlberg och Robert Stoltz som gjorde målen då för Djurgården. Här kommer han må. Fin boll fram mot Dahlberg. Då kommer långt utanför och får inte ens med sig hörnan. Gillar inte Dahlberg, du gillar framförallt inte Djurgårdsfansen precis där ovanför. Inspark för Trelleborg. Här ser vi situationen. Ja, men det var ju korrekt. Helt korrekt. Helt korrekt. Ja, Augustsson, Jimmy får kliva av och in med Getula Bakhtiri. Ja, det ska bli intressant. Det är en spelare som inte jag har sett. Nej, han har spelat 43 minuter så här långt i Allsvenskan. Det är hans tredje, hans fjärde inhopp det här under året. Getula Bakhtiri alltså, in i Trelleborg. Jag tror att Thulander börjar känna av lite, börjar nypa bak i vaderna på han. Lite krampkänningar. Och det är ett tag kvar. Ja. Domaren ändrar domslutet där. Med hjälp av den assisterande domaren på linjen ska vi säga. Då reagerade Trelleborgsbänken ganska tydligt. Thulander. Fram mot Mike Mensa. Johannesson är före. Och frispark Djurgården. Trelleborg förlorade senast alltså mot Elfsborg här hemma på Vångavallen i torsdags. 1-2 slutade den matchen. Mot ett Elfsborg som var väldigt bra den matchen, sa Conny Karlsson. Det var ju Mike Mensa som gjorde Trelleborgs mål förresten. Till 1-1, men Anders Svensson avgjorde sen med segermålet. Westerblad, Erik Sundin. Här har Thulander, ganska stor yta. Johan Arnäng hinner dit. Yeah.
startavlan Dahlberg. Sylvia Adryten, lunch 2. Dennis Melander. Aning. Ja, kunde bli farligt. Björn Westerblad höll sån här på att få ta på den här bollen. Amoa. Enrico. Aning. Sätter upp den på Micke Dahlberg. Får ner till Amoa. Sjölund. Han får ett inkast. Ja, bra boll. Tower. Enrico. Räddning Fegler. Tungt skott. En nästan rakt på Christian Fegler. Ja, men han är så pass bra kraftig så han vågar inte och försöka suga in den. Enrico alltså. Cardoso, Nazare, Enrico. Brassen i Djurgården. Den andra brassen, Quirinho, är på bänken. Mensa. Den, vilken smäll, Johannesson. Här då andra gula kortet. Då är det andra gula kortet. Då är det rött för Mike Mensa. Och Mensa fattar ingenting. Och Mensa är... Ja, han börjar nog kliva av nu innan det blir något mer. Mike Mensa alltså. Andra gula kortet och rött därmed för Gananen Michael Mensa. Alldeles förstörd är han. Så situationen är än en gång. I Norrköping så fortsätter bortalaget att göra mål. Sylvia Örgryte 0-3. Mensa ut alltså. Och 10 man då för Trelleborg. Avslutningen av matchen. Det är 20 minuter kvar att spela. Svårt att se. Jag tycker inte att han var speciellt högt upp med armarna faktiskt. Nej, alltså det är en steg. Han kom in med hög fart. Ja, det gör han. Det gör han, men samtidigt är det ett kampmoment och det är ingenting fult. Nej, det är absolut inte. Aning. Koncha. Koncha. Wow, självmål! Självmål! Linus Malmqvist sätter upp den klockrent i nättaket på Konchas inlägg. Och det är 0-1. Här kommer inte bara en olycka utan två olyckor i samma minut. Ja. Först rött kort Mensa och så självmål Malmqvist. Det är väldigt bra gjort av Koncha. Det är ett bra inlägg. Men det är klart att... Det är ett solklart mål för Malmqvist. Koncha och smack säger bara. Linus Malmqvist rätt upp i nättaket. Alltså ut för lagkaptenen Linus Malmqvist. Och vilken olycksminut för Trelleborg. Rött kort Mensa och självmål Malmqvist alltså. I den 71:a minuten noterar vi alltså 0-1. Här kommer mera kanske. Enrico fram mot Jons Kosiasare. Mera Djurgården. Sjölund. In och jätteläge. Och det är i 2-0. Enrico. Som sagt var. En olycka kommer sällan ensam. Men nu är det fritt fall för Trelleborg. Ja, men det var ett fint anfall utav Djur. Det får man inte ta ifrån dem. Utan... En boll utav varning, en löpning utav Jonathan och en boll av varning som ställer Trelleborg fullständigt. Det är 0-2 och Djurgården har nu kopplat ett grymt grepp på den här matchen. Fin ettagning här för Lund, bollen från Aning. Och så Enrico bara petar in den enkelt bakom Christian Fegler.
Men nu får man i Trelleborg och jag tror man fokuserar kanske lite mycket på domaren och tänkte på det som hände. Får man försöka komma ur den. Han är en man mindre dessutom i Trelleborg, så att det här blir naturligtvis en grymt svår uppgift. Det var jättesvårt, men fortfarande ska man se till så att man kan göra en bra prestation i alla fall det som är kvar. Sjödin får med sig frispark. Sundin ska jag säga, Erik Sundin. Han faller på Patrick Amoa. Ja, där händer det sannolikt mycket inom 2 minuter. En utvisning och 2 mål. I 71 och 72 minuten, alltså 0-1 och 0-2. Djurgårds ledning. Självklart poäng för Trelleborg. Vi ser här då, Trelleborg. Så nu flyttar upp allt man har, förutom Miranda som är kvar i de bakre regionerna. Han blev så lång frispark. Det var inte lätt att göra någonting av den bollen för Linus Malmqvist. Som naturligtvis vill revanschera sig efter det självmålet. Här har Västerblad, men då är det offside. Och Kalmar ökar på bort mot Geis. Nu 0-3. Rasmus Elm, en av de här bröderna. Viktor spelar ju också i Kalmar. Som är från Falkenberg, ursprungligen bröderna Elm. Titta på! Varsågod! Amoa. Titta på! Titta på! Sjölund. Framåt Dahlberg, så nära att han får med sig den bollen, Micke Dahlberg. Enrico. Han gjorde sitt första mål i årets allsvenska. Så är det klassiskt psykologiskt att lagen som gör mål, de får energi och börjar jaga mycket, ja, mycket mer än vad man gjorde innan. Visst är det så. Dahlberg. Och här finns ytterligare lägen. Jätteläge, men då är de offside. Ja, slarvigt tycker jag av Jones faktiskt. Ja. Kusia Sarre. Har egentligen koll på Trelleborgsbackarna och kan ju vara lite kallare i det där läget. Absolut, och så har han den snabbheten också, mm, att han behöver inte den här extra metern. Lander. Man spelar nu med en trebackslinje i Trelleborg, så att det kommer komma fler Djurgårdschanser än säkert. Det gör det absolut, men Trelleborg måste ju fram. Ja. Och då är det ett byte. Jens Slott får kliva av och in med Magnus Andersson istället. Och välkommen in till... Ja, Thylander och snackar med Conner där också, att han vill kliva av. Han är inte riktigt pigg, Thylander. Jag tror att det krampar lite grann. Ja. Han har krigat på i den här matchen och gjort det helt okej ändå idag. Ja, det är bra. Conner lyssnade på Mattias där också. Här och Folli frispark. Undrar om Micke Dahlberg som hjälper till i eget straffområde där, Djurgårdsanfallaren. Så att Thylander ut, tredje och sista bytet alltså, var det där i Trelleborg. Bakhtiri. Erik Sundin. Adembo Toraj. Ja, på väg att kasta den där ut, ja, mot Jons Kosa Sarre som var på språng. Han har nästan gjort det tror jag. Men han har ett extremt kast. Ja. En riktigt jättelik spark, ja. Och Thiago Quirinho da Silva är på väg in också i Djurgården. Ja, men det är rätt. Man leder med 2-0 och Quirinho har väl haft lite problem med självförtroende och man vill få igång han. Och sånt här läge är ju smart rent taktiskt att släppa in en sån spelare för att förhoppningsvis att han kan skapa några lägen här.
7 minuter har han spelat tidigare i år. Ja, Thiago. Och Jons Kusasare får kliva av och in då istället med Thiago som nu får 13-14 minuters spel här i avslutningen borta mot Trelleborg. Ja, och Jons har väl, han har jobbat och försökt, men det är klart, det har inte varit det spelet kanske, så att han har inte fått de bollarna att jobba med heller. Det är inget mål i hans jubileumsmatch för Djurgården, alltså hans 100:e match i Djurgårdströjan. In då med Thiago. Här kommer hörnan från Arnäng. Frispark Trelleborg. Att ta ett inhopp tidigare för Thiago. 7 minuter blev det då. Här andra inhoppet förra året för Thiago. Han var ju grymt håsad i fjol, men det hände inte så mycket då heller. Nej, det... Han kom ifrån Brasilien till Djurgården. Det är nog till för han att visa upp sig strax. Sjölund mot just Thiago. Enrico får läsa frispark. Ja, Djurgården så är ganska enkelt kunna kontrollera den här matchen nu. 2-0 ledning och en man mindre för Trelleborg. Ja, ser man till att fortsätta som man gör, sätta lite fart på bollen och spela disciplinerat, så se till att äga bollen så mycket som möjligt, för det är Trelleborg som måste chansa fram. Trelleborg som bara vunnit en match i årets allsvenska. Det var ju derbyt mot Malmö FF. Man lyckades vinna. Hans på Micke Dahlberg. Hörna via Johannesson till en fjärde hörna för Trelleborg i matchen. Marcus Johannesson, lagkaptenen i Djurgården. Mikael Bengtsson tar hand om den också med sin vänsterfot. Jens Lott. Ja, bra inlägg. Baktiri. Och inte riktigt. Kommunikation där. Magnus Andersson har läget att kliva på direkt. Här då. Ja, Erik Sundin är det som kommer bakom Björn Westerblad som inte riktigt fick ordning på bollen. Men Sundin, han drar till igen. En bit utanför dock. Vi har 10 minuter exakt kvar att spela. Och Djurgården leder alltså 2-0 borta mot Trelleborg. Senast Djurgården slog bort Trelleborg borta, det var i oktober 2001, alltså för snart 6 år sedan. Var man med 3-0 här, just då har man 2-0 alltså. Nästa hemmamatch för Trelleborg här på Hagavallen är måndagen den 11 juni klockan 19.00. Då vi hälsa Gävle välkomna. Jan Tauer, Djurgården med inkastet. Här är fint inspel. Här kommer Thiago! Och det rinner inte ens ut över kortlinjen. Hade han läge. Riktigt bra läge alltså för Thiago. Just det, sånt där mål han måste få göra så att han kan komma ur den lilla svackan han har. Magnus Andersson. Här har Erik Sundin. Oj, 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 via Koivistos ansikte. Han knockas. Den finländske mittbacken. Ja, han får näsblod. Match FK, resultatavlan, Sylvia Arnryte. Här känner Erik Sundin som... Ja, mitt upp på kranen. På Tony Koivisto.
Ja, det är lite bomullstussar så ordnar det sig nog. Ja. Här kommer hörnan då, den femte på Trelleborg. Ja, Padembo Toraj är på den där bollen, helt onödigt. Eller var det Djurgårdsspelaren med tusen nickade? Ja, jag tror att det är Arnäng som... Ja, det kanske var det. Ja, det var det. Det var Arnäng, ja, precis. Västerblad. Bakhtiri. Erik Sundin. Då hinner Micke Dahlberg ut. Trelleborg fortsätter att mata på här nu. Västerblad lägger in. Det är farligt där. Daniel Sjölund som inte får en riktigt bra träff. Snarare en snedträff. Koivas då. Har ni fått... stopp och... Fegler hinner precis framför Micke Dahlberg. Jens Lott får med sig den där. Ingen vidare passning dock sen utav Jens Lott. Ja, Trelleborg försöker verkligen nu. Ja, men det är rätt. Det är bara gäller att prova framåt. Enrico bakom Dahlberg som petar fram mot Thiago. Ingen offside. Thiago. Nej. Magnus Andersson är där och gnager och lyckas peta ut den till den hörna. Det är bra försvarsspel. Tionde hörnan för Djurgården. Thiago. Quirinho. Da Silva. Sjölund tar emot den där. Snart bara fem minuter kvar att spela. Fegler miss. Enrico. Dahlberg för Tower. Och inspark. Trelleborg. Men också i det där lägen när hörnan slås kort så måste Trelleborg flytta upp direkt när bollen slås. Så att man kan åtminstone försöka ställa Arnäng offside. Mattias Koncha. Ja, det är bra spelat. Micke Dahlberg, ett jätteläge. Men sätter den bredsidan en bit utanför. Tower. Han river flera applåder här utav Djurgårdsfansen. Thiago Quirinho. Ja, det värmer väl. Ja, det värmer en forwards hjärta när man får beröm för sitt försvarsspel. Amoa. Jan Tower tar sig tillbaka. Här har Magnus Andersson. Dennis Melander omkull. Frispark för Trelleborg. Och Patrik Amoa. Har svårt att förstå det. Ja, lyfter man upp allt man har faktiskt i Trelleborg. Förutom Christian Fegler och målvakten. Ja, Melander backar också bak lite grann. Men annars så är samtliga spelare inne i Djurgårdens straffområde.
Bra på Micke Dahlberg. Melander, bra skott! Ja. Och Padembo Toray får bara styra ut den där över ribban. Dennis Melander. Utan hörna då på Trelleborg. Här har Arning. Han fick boll offside på Enrico. Lagens matchvärd har utsett administrerare i respektive lag. Och svenska spel har i bortalaget Djurgården utsett nummer 11. Magnus Andersson. Slott. Och priset till bästa hemmaspelare har Trelleborg AB. Ska det utdelas till nummer Andersson igen. Bakhtiri. Ja, han får en hörna med sig. Itola Bakhtiri. Han har kommit in här i den andra halvleken. Sitt fjärde inhopp för säsongen. Ah, enkelt för Padembo Toray. Snabbt ut på Enrico. Han har med sig Thiago Quirinho. Det är bara Dennis Melander som är med här. Här då, Thiago Quirinho. Ah, dålig första touch. Och Dennis Melander kan bryta. Nej, vill sig inte för brassen. Nej, jag tycker heller inte att det var ett riktigt bra pass i det där läget. Två mot en. Man kunde göra lite bättre utav. Tack, Diri. Archer hittar tillbaka till Erik Sundin. Men då var Koncha med tillbaka. Grinio igen. Orkar inte Enrico springa på. In den sista ordinarie matchminuten på Vångavallen. Djurgården kommer ta tre poäng, helt säkert. Och hakar därmed på där uppe. Går upp till 10 poäng och det är bara 2 poäng bakom ledande Malmö FF. Ja, Kalmar FF i sig på emot seger bort mot Gais. Kommer upp på 13 poäng. Ja. Så blir det. Nej, men det Djurgården har ju tagit, de tog taget i andra, ja, tycker jag, och började direkt och tog Arnäng, sög in bollarna och försökte fördela lite mer än vad man fick gjort i första. Enrico, 3 tilläggsminuter har vi framför oss. Västerblad, han får med sig en frispark. Och Trelleborg är alltså kvar på sina 5 poäng i botten av den allsvenska tabellen. En seger, 2 oavgjorda och 5 förluster kommer snart vara för Trelleborg. Arnäng. Hemmapubliken börjar nu som sagt ligga, lämna Vångavallen. Dahlberg för Djurgården. Både Quirinho och Enrico in i straffområdet. Försöker en liten fräckis. Och Linus Malmqvist. Snackar med domaren. Ja, lite frustration också. Framförallt kanske från Linus sida som också gjorde självmålet. Ja, det första får man målet. Förståelse för det. Bunkerflå, Boys, 3-1. Och även detta målet gjort av en Bunkerflå-spelare. Sjölund. Och efter 3 raka matcher alltså utan seger. 2 förluster och en oavgjord. Så är Djurgården på väg mot en seger igen då. Oops, farligt. Det är Linus Malmqvist igen. Men den här gången gick han utanför i alla fall. Nej, till den hörna. Den har han koll på. Så vi ska inte vara allt för dumma med bara för att han råkar göra det. 11:e hörnan för Djurgården. Linus Malmqvist alltså lagkaptenen i Trelleborg. Ops!
Det är ett ytterligare mål. Det är 3-0. Precis som 2001 alltså, så Djurgården har nu 3-0-ledning gjort här på stopptid. Efter den elfte hörnan, och Djurgårdsfansen njuter naturligtvis. Här har ni målet, än en gång. Patrik Amoa tror jag som klackar in den. Ja, Thiago är där också, men det är nog Amoa som ska ha målet. Absolut. Patrik Amoa alltså, 0-3. Solklar seger för Djurgården borta mot Trelleborg. Och vem mot sin tredje seger för säsongen. Ja, det ska låta motsagt målskytt. Men Amoa tror vi i alla fall. Även om andra tror annat. Patrik Amoa. Och skönt för Djurgården och Sigge Jonsson naturligtvis att få den här segern. Och den är klar där. När Åke Andreasson blåser av. 0-3 alltså. Noterar vi. Stora siffror blir det till slut för Djurgården. Som har besegrat Trelleborg borta. Precis samma siffror alltså som 2001 när man också vann med 3-0. Andra segern för Djurgården mot Trelleborg i allsvenska sammanhang här på Vångavallen. Det var självmål till att börja med. Här har ni Enricos 2-0-mål. Men det, jag tycker att det speglar ju inte matchen. 3-0, det är alldeles för stora siffror. Sen kan jag nog hålla med om att... Djurgården var kanske värda den. Det blir ju lätt få ett rött kort och sen ett självmål som liksom släpper lös Djurgården. Det är klart att hade Trelleborg kunnat hållit stången lite längre så vet man aldrig. Men som det blev så en rättvis seger för Djurgården även om det var lite stora siffror.